Hej, jag ska nu visa hur du gör för att lägga in bild eller figur i uppsatsmallen. Här har jag börjat skriva i min uppsats och jag skulle lägga in en bild här nedan. För att göra det så går jag upp i menyn i Word och väljer infoga. Jag väljer bilder och så väljer jag bild från fil eftersom min bild ligger på skrivbordet på datorn. Sedan letar jag upp den bild som jag vill ha med här. Det är den bilden jag vill ha och så väljer jag infoga. Och nu ser ni att den visas som en smal remsa och så blir det när man lägger in en bild i en formatmall. Eftersom formatmallen kan endast tolka text och inte bild så då måste vi helt enkelt göra om layouten på den här bilden och det går snabbt att göra. Vi håller kvar bilden så här, markerar och så går vi in på layout. Och så väljer vi placering här uppe. Och så väljer vi fler layoutalternativ. Sedan går vi in på figursättning. Och så väljer vi alternativet genom. Och så klickar vi OK. Nu ser ni att hela bilden kom fram. Och jag kan nu flytta den och placera den var jag vill ha den någonstans här i uppsatsen. Se också till att bilden inte sticker ut. Att den liksom kommer utanför där själva texten flyter. Det ser inte bra ut. Jag kan också välja att ändra storleken på bilden. Och sen när jag är nöjd, då låter vi den ligga sådär. Se också till att texten, när du fortsätter skriva här nedanför, har formatet text efter figurtabell. Då ser ni att då kommer texten på ett bra avstånd från bilden. Så enkelt är det att lägga in en bild eller figur i mallen. Följ gärna också instruktioner för hur du gör en figurbeskrivning, för det ska du också lägga till den här bilden. Lycka till!